Fy tusan vad tråkigt. Med den formen som han hade in i de här mästerskapen. Vi pratar om Daniel Rickardsson. Han ser ju närmast uppgiven ut. Man tror inte det här är sant när man ser tiden på Marcus Hellner rulla runt och vilka åkare det är som är som åkt lika fort idag på VM 15 kilometer. Allting tyder på att det är världsmästaren som nu går i mål och att han heter Matti Häikkinen och kommer från Finland. Och silvermedaljören kommer här, Eldar Rönning. Men vad har hänt med svenskarna? Alltså, nu måste vi prata med dem. Visst får vi se dem så lite i bild när de åker så långsamt. Men det finns ju inga chanser i världen så som jag ser att de har bra skidor när de åker så här dåligt. Vi såg det upp för tyckte att de hade släppt. Men de tappar, verkar tappa väldigt mycket ut för också. Gutta! Är vi tomma på Man känner, man får ingen fart liksom. I backarna, jag stod fasen still alltså uppförsbackarna. Det är bara gratulera finnarna, de har verkligen hittat någonting som ingen annan har liksom under skidorna. Det visar sig ju. Jag försökte väl att koppla bort tävlingen och försöka bara kriga på liksom min egen lilla värld ett tag. Och försökte åka på och hitta drivet ändå i skidåkning på något sätt då. Man har inte så mycket att jämföra, men man litar på att det vi gör är rätt. Och jag tyckte det känns som att man har bra i sin innan start, men jag fick ju inte så mycket hjälp på innan dag, det kan man väl säga. Jag har väl aldrig egentligen testat så mycket, eller vi, som det här mästerskapet. Och ja, det har gått troll i det, tyvärr. Och jag är den första att be honom ursäkt för det. Tyvärr är det så.